Tjena, det är Hampus här igen, eller Sax Shampoo som ni kanske kallar mig, mer vanligt. Och välkomna till Deadlight heter det här spelet. More of those strange symbols. Jag instämmer. Vi är mitt på den här hoppgrejen, så... Oh shit, under, okej. Okay. Jag måste skynda mig här. Okej, okay, nice. Okej, okay, vart ska jag här? Ska jag typ flinga den där, eller? Kan vi studsa lite på den kanske? Tasta det. Kan backa lite tror jag. Där är någonting. Haha, det gick. Simla nice. Japp. Så, det går ju bra ju. Fastän att jag hatar den här gamla gubben som jag tänkt ska guida mig antar jag. Inte vet jag. Han verkar ett mysko, men... Okej, okay, vad ska vi göra här då? Nej! Jag försökte landa på sån där kub eller sån där... Vad heter det? Varför kan han inte simma? Alla kan simma. Han verkar ju inte... Alltså... Om ni såg förra avsnittet så kanske ni såg vad han gjorde. Han valde att glida ner för en bana med massa taggiga väggar. Istället för att gå i en trappa som var precis bredvid. Right now? No, Mr. Wayne. Now is not the time. Jag bryr mig inte, släpp ut mig. Vad ska jag här då? Vissla kanske? Come on! Precis som jag känner. Okej. Okay. Super jump. No! Haha. I'm the king. Okej. Okay. Vad ska vi göra här då? Träffa gamla gubben kanske? Good, you did it, Mr. Wayne. Are you happy now, you crazy old man? It's been a long time. A very long time the rat's been living down here. Even before the epidemic. You could smell what was going to happen. The rats smelled it. Them, the rats, they were already fleeing, you know? Come with me. It's safe here. Okej. Alltså, va? Varför hänger det döda kroppar härifrån? Varför hänger han upp dem för? Kan han inte bara dumpa dem i havet eller någonting? Vad är det här? Ja. Vad gör jag för något? What? Okej. Okay. Det var som jag någonting på höger och vänster här. Nej! Försvinn inte. Ja. When times change, men must change, Mr. Wayne. The rat knew the world would end sooner or later. So I built my hideaway here. The evil cat will never look for a live rat in a rat trap. Make yourself at home. And don't worry about the smell. Rest now. Take what you need. Why the hell have you brought me here, crazy old man? He should have been back by now. The rat has a son. He can leave. The outside doesn't burn him. He should have been back by now. He should have been back. I know where he is. He likes to go back to what used to be his home. But now it's nothing more than a pile of ash. The rat smells the danger. Du, jag fattar att du har koll på läget. You could help me. You could look for it, right, Mr. Wayne? I already told you, I need to find my friends. Help the rat, and the rat can help you, Mr. Wayne. The rat hears many things. He can find where your friends are, maybe even your family. Find my son before these men do, and you will know what the rat knows. An eye for an eye, right? That's fine. I have a debt to pay you for saving my life. Du, det har du rätt i. Take what you need before you continue. Oh shit! Are you hungry, Mr. Wayne? Would you like me to prepare you a little rat meat? Rat meat? No, thanks. After all of this, I don't have much of an appetite. Ja, inte jag heller, efter att ha spelat det här spelet. Nej, men... Alltså, vilken äcklig gubbe! Alltså, snälla! Jag vill inte se han mer. Vad är det här? En ångmaskin. Ah, okej. Okay. Ja! Haha. Så ska man göra. Nej, men det är bra. Ska jag skjuta den, eller? Så kanske. Ja. Ja, men skämtar du? Nu åkte den högre upp. What? Nej, men hur ska... Nej! Kom tillbaks! Jobbigt det blev nu. Vänta. Kom tillbaks. Kan jag säga. Kom tillbaks. Okej. Okay. Måste jag vänta på att den kommer tillbaks? Vi kan göra lite sån här dancing så länge. Lite sån här dance.
Uggläns, det är rätt ordet. Nej, men det var. Okej. Okay. Nu måste vi hoppa. 3, 2, 1. Okej. Nu är kanske vi ska skjuta den här. Vänta, vad är det här? Vad är det här? Jag ska nog dra på den kanske. Okej. Okay. Hur kan han dra hela den själv? Den är enorm. Den är större än hela han. Alltså, va? Det är bara ett spel. Men alltså, jag måste säga. Det är ett bättre spel än jag trodde. Below the moving plague of death, within the labyrinth, paradise will be reborn. Du, jag bryr mig inte. But that will be the future, Mr. Wayne. Okej. At least the old man knew how to build himself a place where he would be safe. Okej. Men vad händer om jag skjuter på den då? Då borde ju linbanan aktiveras, jag vet inte. Jag kan testa bara. Jag vet inte vad som händer, men det. Men jag når inte ens dit. Det här kanske behövde den för att nå. Eller? Nej! Inte ner igen! Inte ner igen! Jag vill inte! Nej! Jag vill inte vara där nere. Vad ska jag göra där nere? Varför är det en knapp som tar... Vad vill du, gamle man? Vad är poängen med det här? Alltså, va? Kan jag inte gå över dit på något sätt? Eller? Nej, det var slöseri på skott, antar jag. Eller har jag oändligt? Det kanske var oändligt. I så fall! Okej, det gick inte. Han var resistant kan man säga. Men finns det ingenting här uppe, eller? Men du, ner. Oh shit, nu dog jag lite liv där med det. Sån får man ta om man är en äventyrare. Men vart ska jag? Vänta nu. Om vi gör så här, vi upp igen. Man borde kunna, vad säger ni? Typ putta denna låda till vänster och kanske komma. Oh my god, jag har hittat lösning. Eller jag vet inte. Testa att dra den hit bort. Så. Lite till kanske. Eller? Vågar jag det? Oh shit. Nu var det mer än nog. Oh shit, det gick. Det gick. Okej, okay, bort med den där nu. Om det går. Jag behöver nog den igen. Jag har en känsla av att jag behöver den lådan igen. Så jag använder den igen alltså. Riktigt nice alltså. Okej, okay, vi drar den exakt ungefär. Hit blir nog bra. Kan jag slå sönder den här? Eller kan jag det? Eller kanske inte kan. Hur kunde jag skjuta igenom där? Ah, ja. Varför är det läskig musik nu egentligen? Det är ju inte ens fina. Men ska jag inte upp dit eller? Nähä. Jag kanske ska sprinta och ta sönder den där väggen kanske. Det kanske var en bättre idé. Nähä. Vad händer om jag skjuter där? Eller kanske på den? Jag har ingen aning. Nu är det här logiska tänkandet som måste funka igen. Men kan inte bara... Man borde kunna hoppa upp där, det känns så. Men tydligen inte. Hur ska jag kunna komma över där? Alltså, det går inte enligt... Fysiken slår... Vänta nu. Jag kanske kan vänta. Ja, det hjälpte ju väldigt mycket det där. Nej. But why isn't this working? Kan jag skjuta sönder kanske? Men vad är min yxa? Varför har jag inte min yxa? Han sa att jag skulle få lite mat och känna mig välkommen och ta mina vapen. Men han bara står här ju. Hjälp mig. Skit på det. What am I supposed to do? Jag kan ju inte gå upp dit. Tror jag. Det är lönlöst. Kan jag verkligen inte springa? Springa? Kan springa in i den? Det borde ju gå. Det är verkligen ingenting med den här. Jag ska göra någonting med, eller? Den där kanske? Eller?
kanske... Vad är det om jag skjuter den där igen? Som jag gjorde förut, men inte vill göra igen, men jag gör den då. Shit, skjut bättre. Där någonting. Så den åker ner. Kanske det händer någonting här. Nej. Alltså, vad ska jag göra? Det finns ju ingenting här som kan hjälpa mig eller någonting. Kanske jag kan flytta på. Nej. Kan. Nähe. Mm-hmm. Aha, ja. Vad är det här för? Nej, det var den, ja. Jag kan inte skjuta på den. Vi kanske skjuta på den där kanske. Eller kanske skjuta bara här kanske. Oj shit. Alltså det är mycket gissning nu som ni kanske märker. Jag får avsluta den här i alla fall. Men tack för att ni tittade. Ledsen om det här blev inte blev lika rolig som alla andra. Men jag har fastnat. Nej, men jag ska nog ta reda på hur jag ska göra till nästa gång. Men så länge så hälsar jag er varmt välkomna till en ny del. Nej, välkomna till slutet. Glöm inte att gilla videon, skriva en kommentar, dela. Så syns vi i del 5 blir det, va? Ja, det blir det. Så hej då. We'll be right back.